Hej allihopa, som ni vet så har David, min sambo, prankat mig 2 gånger. Och sist har han sett på mina hårprodukter, vilket är lite för långt för min smak. Men, nu ska jag hämnas. Jag hade tänkt att jag skulle spruta raklödda. Kleta in det i hans hår, medan han sover. Han sover på honom. Eftersom han jobbade kväll igår och kom hem vid 11:30. Så tänkte jag att... jag gör det nu innan han vaknar. Så får vi se hur han reagerar på detta. Så ni ser, så ligger han och sover här. Han är jättesvårig. Det ska smälla en bomb i huvudet på honom. Han vaknar inte idag. Men nu ska jag då fylla detta i huvudet på honom. Utan att han vaknar. Så vi ser hur detta går. Han har fortfarande inte vaknat, så nu tänker jag väcka honom med hjälp av hans egen leksak. Han vet inte om att den är oladdad, men helt ska man skita med honom. Han kommer säkert få ett jätteutbrott på mig nu, men detta är så värt det. Så att nu väcker jag. Yes. Alltså jag lovar dig vid mitt liv att jag ska ge dig så in i helvete för detta. Payback bitch. Åh, oh, svid gör det med i ögonen. Oh. Så jag till dig igår och svarade med ena ögat öppet. Seriöst? Du kunde inte välja något som var lite mindre svid i ögonen alltså. Här ber jag så tog sig ut i år. Du. Nu ska du få igen. Det kan jag lova dig. Hur mycket rakare har du tagit? Åh, vad fin du är. Stäng av den där jävla kameran. Stäng av den. Tänker du röra mina hårprodukter igen? Älskling. Älskar du mig? Mm. Mycket. Mm. Tack för väckningen. Som ni ser så lyckades mitt prank. Han kommer nog aldrig mer att röra mina hårprodukter, tror jag. Eller ska man få igen 100 gånger värre för det här. Men saken är att jag fick pranka honom. Och att det blev fel.